skulle du vilja sammanfatta det i fjärde kvartalet och helåret 2017? Ja, vi gör ett starkt avslut tycker vi. Det är alltid så att kvartal fyra är vårt starka kvartal och så även 2017. Vi har en bra försäljning med en tillväxt på 16 procent varav organiskt 6 procent vilket vi är extra glada för. Vi har en god orderingång och, eh, vi går in i 2018 med en orderstock som är 30% över året innan. Bara ungefär 80% lite drygt är för leverans första kvartalet här. Eh, men vi, i tredje kvartalet så pratar vi om 2017 som ett mellanår och eh, det får vi nog säga lönsamhetsmässigt så eh, når vi inte den nivån eh, där vi ska ligga. Och det är vi naturligtvis besvikna över. Det är två saker som framförallt har påverkat som jag vill lyfta fram. Dels har vi problematiken som vi haft inom Lammhults Möbel. Där vi då i 2016 gjorde ett stort projekt som handlade om att, att strukturera om produktionsanläggningen hos Lammhults Möbel. Och i samband med det så flyttade vi in produktionen av Ires produkter. Det blev inte bra. Och vi bestämde här i höstas att vi ska flytta ut iris produkter till en, en extern part. Och det är först när det är genomfört som vi bedömer att vi når den lönsamhet vi ska ha inom Lamuts möbel. Dessutom 2017 så har vi påverkats ganska ordentligt inom public interiors. Som heller inte når den lönsamhet som är, är förväntat. Vi har en lägre försäljning än året innan på den danska marknaden som är en stor marknad, vi har en hög marknadsandel och en hög marginal. och Den mixeffekten som blir då påverkar marginalen negativt. Vi hade dessutom vissa leveransproblem från en leverantör som vi pratade om i tredje kvartalet. Det är löst nu, men det har, har påverkat marginalen också negativt med en del extra kostnader under hösten här. Och sen så har vi inte, inte nått de försäljningsvolymer som vi hade hoppats på under 2017. Och vi har bland annat några stora exportprojekt som vi hade räknat med att få 2017 som istället då har flyttats in i, i 2018. Så ett, ett bra år säljmässigt men lönsamhetsmässigt absolut ett mellanår. Hur har förvärven Ragnars och Morgana utvecklats sedan de kom in i koncernen? De har utvecklats positivt. Ragnars köpte vi då i slutet av maj 2016. Så de har varit med här nu snart två år. Och Morgana kom in i koncernen vid årsskiftet 1617, 2017 Så de har varit med ett lite drygt år. Och vi är glada att se att de har utvecklats positivt, båda två. Kanske till och med något bättre än vi hade förväntat oss. Det visar både att få tillväxt och en bättre lönsamhet jämfört med situationen när vi köpte dem. Så det känns väldigt bra och de har kommit in i gruppen på ett bra sätt tycker vi. Vi trivs ihop och de är roliga att jobba med. Hur löser ni de produktionsstörningar som kommunicerades i det tredje kvartalet? Ja, egentligen så skulle jag inte vilja kalla det produktionsstörningar på det sättet därför att produktionen hos Lammhults Möbel som vi pratar om fungerar. Produkter kommer ut i tid med, med rätt kvalitet så vi har en bra service mot våra kunder som naturligtvis är, är, är viktigast. Men eh, vi ser att eh, det var ingen bra idé att tillverka Ires produkter hos Lammhults Möbel. Och vi kommer inte nå lönsamheten där förrän, förrän det här är ändrat. Och planen har då eh, varit sen i, i tidigt i höstas här, att hitta en extern producent som ska ta över den här produktionen. Det är projektet är i full gång sedan en tid tillbaka här, sedan i höstas. Och vi räknar med att det här är helt klart en bit in i andra kvartalet. Var ser ni förbättringspotential under 2018? Framförallt så ser vi då den problematiken som jag pratat om inom Lammhults Möbel och Public Interiors, att den inte är kvarstående in i 2018. Vi ser dessutom att vi har en fortsatt god situation på våra marknader med kanske då de viktigaste marknaderna, den svenska och norska kontraktsmöbelmarknaden. Med en fortsatt god utveckling. Vi ser att arkitektkontoren har en god beläggning och det är båda gott för att det kommer inredningsprojekt som kommer oss till godo, så att säga. Eh, vi kommer dessutom fortsätta jobba aktivt med att stärka våra marginaler eh, brett över koncernen i alla våra bolag. Mer fokus på, på inköpssynergier. Ännu mer fokus på, på prissättning och pricingmetodiken, så att säga. Och sen så räknar vi med att, att eh, eh, en tillväxt på marknaden kommer eh, oss till godo. Att vi ska kunna växa i våra bolag och större volymer genom våra, våra system så att säga kommer också ge oss en bättre lönsamhet. Er nettoskuld relativt ebitda sjönk markant i Q4. Vilken typ av förvärvsobjekt letar ni efter? Ja, nej, men det stämmer att vi har en, en bra utveckling av vår, vår nettoskuld genom ebitda-ratio och ligger nu på 2,5. Vi känner oss bättre rustade för att göra fler förvärv och letar fortfarande aktivt och har diskussioner igång. Det som vi har sagt i olika sammanhang tidigare är att vi letar framförallt efter starka varumärken inom kontraktsmöbelmarknaden i norra Europa med kanske tonvikt på den skandinaviska marknaden. Det får inte vara vad som helst. Vi vill inte ha allt för små bolag. Vi vill ha välskötta bolag som är lönsamma från dag ett. Och den här branschen består nästan uteslutande av familjeägda bolag vilket gör att det är ganska långa köp sälj och lite svårt för oss att styra, styra tajmingen. Men vi har förhoppningar att vi ska kunna göra fler förvärv här kommande tid.